dansat i hela sitt liv. Så får han liksom det här pappret då från aktiebolaget Svenska Ord. Jag hade mycket roligt förra året. Vi fick åka till Göteborg och Malmö. Och i somras fick vi gå på Gröna Lund och jag fick en våffla. Och en dag fick vi gå på televisionen och vart insläppta i det stora nya radiohuset. Och där hade de kaffe i en vagn som det rann ur. Televisionen är hemskt viktigt. Det är otrolig mening. Televisionen är hemskt viktigt. Ta med detta, gott folk. Jag läser vidare. Sen har vi det trevligt i våran stuga där vi gör upp eld och donar och tänker ut saker som vi ska göra när vi blir större. Då ska vi bli hemskt rika, säger farbror Hasse, så vi kan engagera Gustav Hjort av Ornäs. Smal daterad referens, en skådespelare som var i 70-årsåldern när detta skrevs. 60-talets Christer Henriksson. Ja, det var vad vi gjorde förra året. Jag tycker det är väldigt kul alltihop. Och det bästa tycker jag är när man får full och tacksam ansvarsfrihet. Hälsningar från oss alla och må så gott. Tage Danielsson, verkställande direktör.